God eftermiddag, mina herrar. Nu sitter vi här igen. Eller ni är tillbaka igen gentemot varandra. Jag har bara fått äran att få sitta här med er i denna face-off. Hur känns det? Känns bra. Stabilt. Jonny Touma. Zoran Milic. Och det är ett bälte på spel. Flygvikt. Och så som jag har här i mina papper så, och precis som jag sa innan, så har ni mötts tidigare. Den första fighten ni hade var amatör. Redan 2018. Berätta om tankarna kring att köra en amatör och nu mötas en tredje gång. Eftersom förra gången ni träffades så var det ju årets fight på Fight Club. Och det var 2021. Så att skillnaden amatör, proffs och nu en tredje. Det var mycket frågor på en gång. Men jag tänker vi börjar med den första till dig, Jonny. Skillnaden. Så det är inte så jättestor skillnad, känner jag. Förutom att man själv har utvecklats mycket sedan den tiden. Jag vet inte liksom. Vad ska jag säga? Ja, det räcker väl. Vad säger du så? Man har utvecklats, som man säger. Jag tycker det är lite större skillnad på amatör och proffs. Och det man får ut och det man får väl göra i proffsvärlden. Det, vilka vapen man får använda och sånt. Och lite regler och sånt. Ja, och en ledande fråga i allt det här är ju trots allt att jag menar 18 till 21 är ju 3 år. Och där måste ni ju se skillnaden på varandra som fighters. Det är lite dit jag vill komma. Jo, absolut. Det är, alltså, självklart har man utvecklats sen dess. Och som han säger, man får använda andra vapen nu. Det är lite längre ronder. Så det är skillnad. Men att man har ju lärt sig mycket. Vi har ju åkt tillsammans med landslaget och tränat tillsammans och allt. Så vi kan en del. Och den frågan är också väldigt, väldigt intressant. Jag tänker så här, att ha tränat tillsammans så kan man varandras svagheter. Man kan varandras styrkor. Och sen så vet vi också att träna är ju en sak, men sen när man är inne och kör så är man en helt annan. Nej, det är helt annorlunda att träna och köra match. För det går inte att jämföra sådär. Självklart, man vet ju lite om sin motståndare så, vad han är duktig på, men när det väl är match då smäller det. Det är alltså minsta lilla kan avgöra. Ja, 100%. Och minsta lilla avgjorde ju sist. Och då var det ju liksom, det var domslut. Och du vann ju den första, som sagt, på knockout i andra ronden, headkick. Och i andra så vann du återigen på domslut. Men det var nära. Alltså det var gyttigt. Det var riktigt grötigt. Och jag kan inte glömma bilden av er två när ni sitter där bredvid alltså när det är slut och ni liksom och så där. Och jag har ju sagt det tidigare också att bästa sättet att lära känna varandra, det finns ju två, att ligga med varandra och ha jävligt bra sex eller att man kör en regelrätt 5-rondare eller 3-rondare. Så väl känner ni varandra. Ja. Zorans svagheter. Bam. Finns inga. Nej, Zoran är duktig alltså. Han slår hårt. Men jag tycker han behöver lite mer träning på marken, brottningen. Känner jag att han är lite svag där. Men annars är han stenhård. Alltså jag ser inga andra svagheter i han. Han är en bra motståndare mot mig. Och ja, det är ett bra test för mig. Hans svaghet? Ingenting jag tänker på. Jag går in och kör, försöker avsluta alla, jagar dem från start till slut. Spelar ingen roll vem det är, bara försöker avsluta allihopa. Alltså. Jag vet vad jag går för, jag vet vad jag har gjort. Jag vet hur hårt jag tränar allt, så jag ser mig själv som vinnare i alla lägen. Och du var ju hemmafavorit förra fighten. Nu blir du hemmafavorit, fast du kör också i Stockholm, men du är ändå Västerås kille. Jag är ny där, jag är färs. Jag fattar. Skillnaden med att vara hemmafavorit? Nej, jag är där för att ta över. Ja, alltså jag bryr mig inte så mycket om vad det är för publik liksom. Vi går in där och buren stängs och jag ser bara en person framför mig. Jag bryr mig inte så mycket om vad som är runt omkring mig.
Men publiken gjorde ju en hel del. Publiken gjorde ju jättemycket förra fighten. Och jag minns ju vilken... ni är båda showmen. Mm. Och ni har båda liksom en stark anhängargrupp. Så det har varit mycket trash talk på Instagram. Och det var ju många turer här där det blev... Jag vet inte ens om ni började blocka varandra eller någonting. Nej. Men det blev väldigt, väldigt... Alltså, så vad fick du med dig, Zoran, från förra fighten? Förra matchen? Mm. Vad fick du med dig? Vad hände med dig? Personligt och som fighter? Det matchen typ, det var som ändrade på hela min karriär också. Mm. Det fick mig att flytta till Stockholm, träna med på en bättre klubb. Men om Europas bästa och mitt världens bästa också. På Allstars. Så den förlusten fick mig att byta dit och utvecklas mer. Har du en annan nivå nu? Ja, fucked up alltså. Nu Serbien Express alltså. Så det är snabbtåg, det kommer vara. Så om han kör snabbtåg så antar jag att du kommer flyga. Jag är raket. Okej. Vad fick du med dig från förra? Du hade ju ändå en vinst med dig. Jag tar med mig vinsten. Det var en bra match. Och jag tar med mig att Zoran är tuff. Man ska inte underskatta han. Men den här gången kommer det se annorlunda ut. 100%. Glimten i ögon på er båda två. Men det känns ändå som att ni har en gemytlig, kanske inte för kärlek för varandra, det vill du ta i, men att ni har en djup respekt för varandra. Absolut. Nej, jag ser ingenting mot någon. Absolut inte. Alla som jag möter, det är bara... Jag ser dem, alltså efter matchen, vi kan vara vänner, vi kan festa, fuckur, göra vad vi vill, alltså umgås, hänga, men... Han står i vägen, alltså. Alla står i vägen. Mm. Så jag är här för att ta bort dem, avsluta dem och... De förhindrar mig för att lyckas och samma sak jag för dem. Så jag är här för att göra mitt jobb professionellt och få bort dem och nå mina mål. Ser du? Ja, det stämmer. Det är samma sak för mig. Han står i vägen för mig, men det är inget personligt. Och när ni säger stå i vägen så är det inte, alltså såklart så är det för era, hela er fighting-karriär. Mm. Men om vi i närmare tid försöker liksom precisera var vi är någonstans. Mm. Så det som står i vägen för, eller det som ni står i vägen för varandra för är ju för ett bälte. Exakt. Mm. Att fightas för en titel, berätta. Ja, det är väl förtjänt. Det var på tiden faktiskt. Vi kämpar ju för det där, vi krigar ju. Alla vill ju ha titeln och sånt och det är stort steg för oss. Mm. Inför stora plattformen och sånt och FCR växer som sagt så det är bra. Jag vill ju ta, eller jag ska ta hem bältet. Jag ska ta den till byn, jag vill ta den till Shekovic. Mm. Till min familj, restaurangen, folk ska ha den där, kolla på den. Det är ju deras stolthet där och sånt. Och Västerås också. Efter förra matchen vi gjorde det, varför inte? Jag har byggt med, han har byggt sig. Han har gått några matcher, jag har också gått några matcher. Vi bygger ju och FCR växer så det är dags. De har ju inlett bantamvikt-bältet så nu det är våran tur. Mm. Jag känner att vi ska inte fastna för mycket på den förra matchen men jag kan inte låta bli att fråga. Finns det något tillfälle i förra matchen där ni kände så att det där borde jag skruvat, det där borde jag gjort annorlunda? Mm. Så Touma. Det är lite, jag varit trött i andra ronden och blev träffad. Min kondis var inte på topp då. Jag var gymlös ett tag. Tränade själv. Men det där kommer inte hända igen. För nu kör du ju på kraft. Nu kör jag på kraft. Och hur känns det där? Det känns grymt. Det känns som att jag har hittat hem. Herr Milic, vad säger du om det? Vad jag kunde ha gjort bättre? Fanns det någonting i förra matchen där du kände vid något tillfälle där fan, det kunde jag gjort. Där kunde jag gjort någonting annorlunda som kanske var avgörande? För det blev ju trots allt en förlust. Det fanns ett tillfälle där jag, i tredje ronden faktiskt, när jag gick på nedtagning efter att han hade tagit ner mig. Jag lyckades slå han, sen han dök. Sen så började vi scrambla och sånt, sen går jag upp, sen går jag själv på nedtagningen. Sen tappar jag den, sen får han, han är över mig. Känner du att han fick vila eller? Han fick den, alltså de landade positionen i den matchen, så den ledde till vinsten också. Men om jag hade stått och slagit då, jag hade tagit hem vinsten. Det stör mig lite och sånt, men jag har vuxit som fighter, som person, så det kommer se annorlunda ut. Och inga misstag. Vågar vi prata gameplan? Nej, jag går in. Vi går in och kör bara. Får vi se. Antingen blir det en knock eller så blir det ett krig. Men oavsett vad kommer det bli årets match igen.
Eller så? Ja, 100%. Och jag vet ju att ni båda är förväntansfulla, det är vi allihopa. Men, runt omkring er, finns det någon press till vinst? Press. Jag menar, för dig, Jonny, är det liksom, du kommer ju ändå komma in med två vinster i nacken, alltså i bakfickan. Så det är ju någon form av självförtroende. Hur känner du inför det? Har du någonting som du liksom bara har med dig? Nej, jag känner bara att jag vill inte förlora. Jag kommer gå in där för att vinna. Det finns ingen press från folk. Det är mig själv det handlar om. Jag ska in dit, jag ska vinna. Finns inget annat. Herr Milic. Jag är pressen. Pressen kommer. Pressen kommer. Och vi är där för avslut. Jag ser mig vinna en två runde, första eller andra. Med avslut. Det är jag säker på. Så hårt jag tränar och hur mycket jag utvecklas sen förra matchen. Det kan inte gå fel. Vad kontrar du? Samma som han, alltså. Första eller andra runden. Men jag siktar på första. Och vi från FCR är förväntansfulla och vi siktar på att det här kommer bli årets fight 2022. Mina herrar, tack för att ni kom. FCR 13, 27 augusti, Solnahallen. Stay tuned. Tärningen är kastad. Tack för att ni kom. Tack.